Foxes med Youth. Klockan slagit 7:07. Ja. Det är mycket på gång. Det är ju någonting om Ranelid. Ja, det är det. Ja, det var en jättelång artikel i Expressen. Alltså, han arg? Ja, så här lyder rubriken. Björn Ranelid, och sen ett citat då av Björn Ranelid. Någon måste säga ifrån, säger Björn Ranelid. I ingressen står det: Björn Ranelid lämnade Friends Arena när Cristiano Ronaldo gjorde 1-0. Författaren tröttnade på det svenska spelet och nu vill han se ändringar i blågult. Och så säger Ranelid följande: någon gång måste de säga ifrån när det är så uppenbart att det finns några brister i ett lag. Ja, han grämer sig över att Sverige missar VM. Den fotbollsintresserade författaren var på plats, bla bla bla. De sköt de blågula Brasilien-drömmarna all världens. I och med Cristiano Ronaldos första mål. Jag gick efter 0-1. Jag uthärdade inte att se det, säger Ranelid till Sportexpressen. Reporten frågar då: är det sant? Allt jag säger är sant. Ibland. Jag var lite irriterad först. Jag tyckte det var lite irriterande först, men nu på något sätt så fick han över mig. Ibland uthärdade jag inte när jag vet att de behöver 3 mål. På vägen hem hörde jag på radion att det blev 1-1 och 2-1. Ja. Så då tändes ett litet hopp. Jag skyndade mig hem. Men då blev det 2-2 och 3-2. Ja. Ja. Oh, gud. Stanna ute för helvete då, fattar du väl? Han med. Det är underbart tycker jag, för jag trodde att det handlade om kanske litteraturbråk eller att det var någonting. Nej, det är som fotbollsfan. Ja. Han blir intervjuad och får rubriken. Ranelid gjorde den här. Jag ska ära den som äras bör. Jens Dahlqvist på Expressen har intervjuat Ranelid och skriver så här: Ranelid gjorde före matchen en uppmärksammad intervju med Radiosporten. Där tyckte han till om det svenska lagbygget och kritiserade uttagningen av Sebastian Larsson. En kritik som Ranelid vidhåller även efter Portugal-matchen. Mm. Tyvärr fick jag ju rätt. Och det är ingen i Sverige som kan säga emot mig. Det är bara Hamren och Sebastian själv som kan ta ut honom i ett svenskt landslag. Den här gången missar han igen, och det är klart man kan vrida och vända på det, men jag tror inte någon enda människa som sett de här 2 matcherna kan säga emot mig. Nej. Det är ytterst märkligt att Sebastian Larsson får spela sig i Ranelid samtidigt som han är noga med att påpeka att han inte har något personligt mot Larsson. Han är en förträfflig människa, vänlig och jobbar hårt på matcherna, men inte desto mindre måste du kräva något av en spelare. Han är tuff! Ranelid har ju själv ett dyrt fotbollsförflutet, skriver Jens Dahlqvist. Ja, det vet vi. Malmö FF, bla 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 bla. Någon gång måste någon i Sverige säga ifrån när det är så uppenbart att det finns sådana brister i ett lag. Vi räcker inte till vad gäller teknik, snabbhet och konstruktivitet. Vi har inga spelare som kan utmana. Ta en kantspringare som Kacaniklic. Han har för små marginaler och duttar med bollen och räcker inte till. Håller du med? Alltså, David, som det är ju så jävla så här. Ja, men vadå? Det är så skönt. Ja, men vad bra. Då vet vi det. Vad Björn Ranelid tycker om det. Då kan väl han träna landslaget efter det här. Men har han se. Några poäng eller är det gripet upp? För jag kan inte avgöra det. Kan du? Alltså, ja, men alltså, det är vadå? Har han rätt för i sin kritik? Nej, han säger jag själv inte. Att han har kompetens att bedöma. Jag litar oerhört mycket på det. Han säger att ingen kan säga emot honom. Men jag är nyfiken på vad du säger som kunnig. Nej, men jag slutade lyssna eftersom han slutade titta på matchen efter ett tag. Då kan väl jag sluta. Alltså, vadå? Vad är det för jävla medgångssupporter-grej? Stanna kvar och supporta så kan han ha en åsikt efteråt. Annars tänker jag inte lyssna. Det har jag inte gjort heller när du läst. Tufft. Så där har vi det! Där har vi det! Men han är lite mot rygg! Jag tycker du ska lyssna, för det är ju han, han säger ju roliga saker. Ja, jo, men det gör jag. De hörde jag. Men han är också bestämd. Man försöker dölja och mörka, och det är synd att jag inte vill vara så hård som jag borde vara i vissa fall. Det är betingat av min sorg också, för jag kan se bort ifrån fotbollen, för jag har så många värden i mitt liv med mitt författarskap och mina framträdanden. Jag har sedan jag fyllde 9 år följt landslaget, och jag har kunnat se den internationella fotbollen. Jag har den kunskapen och har själv spelat fotboll på hög nivå. Då har jag den kompetensen att döma det här. Ja, men då så, du kan inte säga något egentligen. Åh gud, roligt att en man med den kompetensen använder som dutta. Ja, exakt. Det tycker jag är underbart. Ja. Och uttalar tårta, tårta. Panda da panda med rånare. Innan var Britney Spears med Work Bitch.
Work, bitch! Work, bitch! You better. Jag har hittat en liten lista här som överraskar mig lite grann. Det är en lista över vilka musor som tjänar bäst i världen. Ja. Och det är bara levande musiker som får vara med. Hade döda fått vara med så hade Michael Jackson vunnit. Det förvånar mig inte. Nej. Men nu är det någon som lever och verkar, eller? Ja, precis. Och den som tjänar allra mest är Madonna. Och sen kommer Lady Gaga. Madonna har en inkomst på 125 miljoner dollar. Mm-hmm. Lady Gaga 80 miljoner. Sen kommer överraskningarna. Mm-hmm. Men vem tror ni kommer på tredje plats? Gissa, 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 gissa. Det är en extremt otippad dag. Ja. Jag är överraskande det här nu. Mm. Då skulle det kunna vara... Jag hade gissat på Beyoncé om det inte hade varit någon otippad. Fel. Nej, mer otippad, mer otippad. Ja. Någon annan i... Lars Ulrichs. Lars Ulrich. Ja, just det. Fel. Ja. Jag kommer inte på en enda artist. One Direction. Fel. Swedish House Mafia. Fel. Nej. Enrique Iglesias. Nej. Hans pappa. Nej. Julio Iglesias. Nej, det är fel. Det är Jon Bon Jovi. På tredje plats. Jon Bon Jovi. Jaha. Men jag tycker också att det var lite överraskande att Madonna var på etta. Okay. Det är gamla rävar. Det är gamla rävar vars pengar... Ja, precis, vars låtar spelas. Ja. Det är inkomster före skatt från sånt som biljettförsäljning, royalties, försäljning av t-tröjor och andra prylar, reklam, samarbeten och så vidare. Jaha, Jon Bon Jovi är på tapeten fortsatt. Ja, tredje plats. Vad tror ni kommer på fjärde plats då? Då tror jag i så fall Slash. Fel! Beyoncé. Fel. Bruce Springsteen. Fel. Han som spelar med Bruce Springsteen. Fel. Som är med i tv-serier. Fel. Nej. Jag har inget mer! Nej, Toby Keith. Ja, han... Countrystjärna, Toby Keith. Han hade ju gjort någon... Nu vi pratade om hon som hade spilt varmt kaffe på sig. Mm. Och fått en ganska stort skadestånd. Hon hade ju spilt och bränt underlivet och han benen. Han gjort låten? Han hade, jag tror han hade gjort den där låten där han liksom hånade henne lite grann. Toby Keith, ja. Alltså det är så konstigt, för det finns ju countrystjärnor som vi ändå känner till i Sverige. Dolly Parton. Ja, och liksom som borde vara... Det här namnet har jag aldrig hört. Säkert Toby när vi Keith. Pratade om kaffet, men jag kommer inte ihåg det. Precis, det var första gången jag hörde talas om honom. Visste du vem det var, David? Ja, jag visste vem det var, för att jag tror att han har varit så här... Han är lite så southern och har väl varit... jag tror att han har varit med i någon så här halvrasistisk... Eller har fått det epitetet kan i alla fall. Kan du kolla upp det här? Jaha, ja. Så Toby han är Keith's på... Vad är racist. Det på? Nej, men kan du inte bara kolla fram... Vadå? Ta fram lite uppgifter om honom, så vi vet vem det är. Toby? Det, ja, för det här är ju liksom... Det här är affärstidningen Forbes som har gjort den här listan. Och de litar man väl ändå på, tänker jag. Ja. Det är väldigt överraskande hittills, som du sa. Femma är Coldplay. Det tycker jag inte är så överraskande. Och efter Coldplay kommer Justin Bieber. Och det är inte heller så överraskande. Men Toby Keith? Nej. Tycker det är märkligt. Det var konstigt. Han måste vara oerhört stor i USA. Ja, han är stor. Han är väl han är väl en av de största frontfigur för countrymusik, kanske för den moderna. Men jag tycker att jag känner till en del countrynamn. Jag har inte hört talas om det här namnet. Det Waylon konstigt. Jennings. Vad vill du veta då? Är han country? Ja, det är han väl. Jo, det är han. Jag är fan en skiva med honom. Har han varit inblandad i en rasistskandal? Ja, det är Keith Cowell, född 8 juli 61 i Oklahoma, är en amerikansk countryartist. Han är dessutom en av de countryartister som var mest kritisk till Natalie Maines, sångerskan i Dixie Chicks, uttalande under en konsert i London där han sa att vi skäms över att vår president kommer ifrån Texas. Aha, okay. Det var väl någonting med det kanske. Sen så är det lite ståuppkomiker som har spinner vidare på det, så har det landat i att han har blivit rasist. Jag förstår. Jag hade nog snarare gissat på Taylor Swift, ja. Istället för Toby Keith. Alltså. Ja, verkligen. Mm. Ja. Nej, men det var... Eller ska vi ta någon annan? Men, Robbie Williams. Han har inte varit så aktuell. Jag tänker ändå att det finns många nya namn mer, alltså, som man hade gissat på istället för Jon Bon Jovi. Alltså, det förvånar mig oerhört att han tjänar så mycket på sin musik fortfarande. Jag vet inte ens om jag unnar honom det. Nästan. Nej, alltså för att just liksom i chockegenskap så tycker jag att det var ett ganska bråkigt svar. Alltså när jag fick höra så här, det är Jon Bon Jovi, då var det så här, aha, vad ganska tråkigt. Ja, jag förstår vad du menar, jag håller med. Man hade velat få den här. Ja, så, men det fick man inte, men det är ändå... Va? Maxi Svensson? Jag visste inte ens att han sjöng. Nej, det hade varit mycket mer chockartat. Nej, men fan,
så pass gammal och när hörde man en låt med John Bonham? Alltså, de håller väl inte på låt längre? Ja. Eller? Men de turnerar som satan i USA och kör på gamla... Ja, och bara this is my life. Ja. Gud, som alla spelade på studenten. Ja. Oh, amen. Och sen bara, välkommen ut i arbetslivet ni. Ja, losers. Men vet, det fanns något mer intressant. Hur lång var den där listan? Nej, det var slut där. Det var slut där, okej. Okay, ja. Bra. Bra lista, bra presenterat. Tack. Mycket. Vet du, vill ni höra en annan grej nu eller vill ni höra det efter en låt? Gissa. Ja, men då kör jag det nu då. Ja, jag växte. Sjukt chockerande grej. Hanna Hellquist kunde hela texten till Nu måste vi dra. Det var roligt att du kunde den så bra. Och att du kan dansa så där fint. Ja, det visste vi sen förr. Det var bara ett missförstånd. Ja, det var pyttelite. Jag trodde han skulle haffa sig en framtid. Nej, en halvtid tyckte du så. En halvtid, men det var en harshbit. Ja, det var så det började. Det var inte halvtidstjänsten. Alltihopa. Hörrni, mitt i allt detta slänger vi in en önskelåtsönsk. Det är Katarina från Lund som är med. Hej på dig. Hej, hej. Hej. Hallå, Katarina. Hej. Vad spännande detta är. Ja, det tycker vi också. Ja. Det gör det va? Ja. Du, varför tycker du att det känns spännande? Det var att jag är lite nervös. Eller jag är väldigt glad men lite nervös ändå. För jag lyssnar på er varje morgon och så blir det lite så här att man är inte van vid att prata med er kanske. Nej. Nej, vi är vana vid att lyssna på folk. Nej, det är sant. Åh, det ligger så mycket i det. Ja. Vad jobbigt. Så det är nervigt. Too close to home, Martina. Nervigt för alla. Det är nervigt för alla, men vad skönt, du är inte ensam. Nej, det är du inte. Men du heter Steinhausen i efternamn. Var kommer det ifrån? Vi vet inte riktigt faktiskt. Antagligen så är det väl tyskt påbrå, men antingen så är det påhittat. Ah, okay. Av en man som ville verka tysk. Men säger man det så som David sa? Steinhausen! Det blir ju stenhus, jag eller? Brukar ju svenskifiera det. Jag brukar kanske inte säga det Steinhausen. Nej. Jag brukar kanske säga Steinhausen. Ja, okej. Okay. Ja, okay. Ja, man kan göra lite olika. Lite så här att man är lite osäker. Steinhausen. Ja. Men också bra om man vill vara hotfull när man presenterar sig. Ja, men precis. Jag brukar använda det vid arbetsintervjuer och sånt. Smart. Mycket smart. För att ta mig framåt. Men okej, din släkt kommer inte från Tyskland då, eller? Inte vad vi vet. Det är som sagt, det kan antingen vara påhittat eller så är det tyskt, helt enkelt. Men det där får ni kolla upp någon dag. Precis. Ja. En dag som idag, som idag, som idag. En dag. Du, det har ju hänt något väldigt fantastiskt i ditt liv. Ja. Vad har väldigt, hänt? Väldigt fantastiskt. Min syster har fått en liten flicka och jag har blivit moster. Åh, vad kul. Grattis. Aha. Ja, när kom eller grattis, men flickan? Hon kom i måndags kväll vid 18. Oj, hon är jätteny. Ja, ja, hon är jätteny. Hon är jätteliten. Vad heter hon? Hon heter Lycke. Åh, fint namn. Jättefint namn. Ja, som betyder på danska. Ja, ja. Ah, men ja. Jag ska inte... Vad betyder det på tyska då? Ja. Eftersom jag inte pratar tyska så vet jag inte. Men du, hur kändes det då att bli moster? Jo, men det var helt fantastiskt. Jag har nog gråtit mer genom hela den här aktiviteten än vad min syster har gjort. Mm-hmm. Har du det? Jag har varit väldigt, väldigt rörd. Jag har aldrig varit speciellt barnkär, men när jag fick reda på att min syster var gravid så kom alla känslorna. Mm-hmm. Men gud, vad spännande det där är, tycker jag. Ja, det är ju fantastiskt. Vad har du haft för förhållande till barn innan då? Inget alls. Jag har aldrig, detta är mitt första syskonbarn. Och jag har aldrig känt mot barn, så det är min första riktiga... Du rör inte de kretsarna tidigare? Nej, inte riktigt. Mina vänner har inte heller fått börjat riktigt få barn. Så nej, du är unga. Ja. Ja, lite sådär. Ja, då. Men var du med på förlossningen? Eftersom du skrev i mejlet att du blev så glad när hon tittade fram. Ja, nej. Jag bor i Lund och min syster bor i Stockholm. Så det var inte riktigt möjligt. Nej. Det var väldigt smidigt. Jag fick ett litet sms och en liten bild där senare. Så att det var väldigt smidigt för mig som moster att gratulera sen. Ja. Men då ska du upp snart hit, eller? Det hoppas jag absolut. Ja, jag längtar efter dem jättemycket. Ja, det är klart. Du bor i Lund och din syster bor i Stockholm. Min kompis Maja bor i Stockholm. Hennes syster bor i Malmö. Hon har också fått barn.
Majar också blivit moster och jag vet hon är så lycklig över detta. Det är en jättestor grej. Jag har inga syskon så jag kan inte riktigt. Men jag förstår grejen då. Men då kan vi kan hälsa på varandras systrar då. Ja, ni åker precis. Vi åker om varann. Ja. Ja, precis. Men vad heter det? Hur fan att jag tappar bort mig text hela tiden. Det är väl kul med barn. Bra fråga. Oh, gud. Nej, men ja, alltså... men det är det jag inte vet egentligen. Nej, men det är min första här. Jag ska bygga en relation här med ett barn. Det har jag aldrig gjort tidigare. Det, jag tycker det ska bli helt fantastiskt. Nej, men det jag skulle fråga var, är det din stora syster eller är det din lilla syster som har fått barn? Det är min stora syster. Hon är 9 år äldre än vad jag är. Ja, okej. Okay. Har hon barn sedan tidigare? Nej, det hade hon inte. Nej, men känner du... Ja, då har du ingen press på dig från hon är 9 år äldre. Att du kände så här, nu ska hon skaffa ett barn. Nu förväntas det att jag ska också göra det. Nej, det känner jag nog inte alls. Jag tror inte att det är någon i familjen som förväntar sig det av mig just nu. Nähä, vad har du gjort för skit då? Tänkte jag. Hon är ju 25. Jag tror inte du ska ta allt det i radio faktiskt. Nej, okej. Okay, kan du önska en tillåt sen och skriva om det i den motiveringen? Ja, men precis, jag tar det nästa vecka. Ja, gör det, tack. För man blir nyfiken ändå. Ja, men kanske det. Ja. Men hörru du, nu ska vi se här. Nu ska vi hylla din syster och lilla Lycke. Ja. Med en låt. Vad har du valt för någonting? Jag har valt Leila Kay med Electric. Varför då? Därför att det var den... När jag blev 18 ungefär så växte jag och min syster liksom tillsammans lite mer. Eftersom det var så stor åldersskillnad. Och då började vi festa mycket tillsammans och ha väldigt kul tillsammans. Och då var det denna låten som vi höll på liksom mest till. Ja, roligt. Den är så jävla bra, ju. Ja, den lirar upp vilken dag som helst. Så låt den här dagen stå bra med den här låten. Åh, bra, du verkar så jobbat. Ja, underbart, Katarina. Jag gillar dig. Du, grattis till mosterskapet. Ja, tack så jättemycket. Ha det bra. Detsamma. Hej då.